jag vill faktiskt mycket hellre följa med en äldre bildad herre till ett folktomt vindskontor när midnattstimman slår. Jag vill faktiskt mycket hellre vandra vind för våg i regnet på en strängt förbjuden alptopp med en bildad herre hack i häl. Jag vill att du ska komma nu. Jag vill att du ska komma nu genast. Du som inte ständigt distraheras av abstinensbesvär och hemorrojder, men har tid och tålamod att lyssna, sunt förnuft och vanligt bondförstånd i en charmfull blandning. Du som inte tycker att det gör någonting att jag har svårt att kontrollera min frisyr och mina sjuka pälsdjur som krälar fram ur mörkren titt som tätt när jag har svårt att sova och gnager vämjeliga hål på mina vackra vita lakan. Du som inte tycker att det gör någonting att de har dåligt bordskick och luktar fasligt illa när de kommer med sin hemska hunger pipande och klagande och sorgligt sjungande och gråtande till den ducksäng som jag spart i hopp om bättre tider. Om du är beredd att ta mig som jag är och inte tänker reta dig på min migrän och mina underkläder. Om du vill hjälpa till med ett och annat när det inte finns någon hjälp att få. Och om du är en bildad, välklädd herre med glatt humör och livligt intellekt, så gör det ingenting om du har ett mindre handikapp, kontaktproblem, försörjningsplikt och underbett och hepatit och peritonit och dålig mage. Huvudsaken är att du är snäll och kan skydda mig mot allt det farliga som förökar sig i vattenkranar och vitrinskåp som jag har köpt på avbetalning av min mamma.